was F. It was F. And the Vark, none of that. Nah. It's really Aaron, I think, but him then. Vadå? Vad snackar du om? Jo, men alltså, jag är helt säker. När jag var där uppe i rummet så jag slår vad om att jag hörde någonting där uppe från vinden. Det lät som typ dunkande eller någonting. Är du helt säker? Jo, jag är 100% säker. Kom nu. Okej, jag hörde 3 dunkningar från vinden. Okej då. Vi kollar. Josef, jag tror jag hörde någonting. Vadå för något? Nej, jag vet inte. Nej, okej. Okay. Josef, jag har hittat någonting här. Vad då för något? En hatt. Var är den? Ja, men alltså, jag hade den precis här. Men vad fan? Jag ordnar henne. Hallå, Jalle? Hjalmar?